Du har nyligen förlängt med Storvreta. Hur kommer det sig? Nej, men vi kände väl att vi trivs bra i Uppsala. Vi har väl pratat lite från till hur vi ska göra. Vi ska bli föräldrar nu i mars. Alltså tanken har ju gått och hur vi ska bo och hur vi ska göra. Men när vi väl bestämde oss att spela innebandy vidare så följde det solklara valet på Storvreta. Liksom. Det är här jag har störst chans att vinna guld och det är det jag spelar för. Så det var när vi väl bestämde oss så var det solklart att jag skulle spela här. Vilka minnen har du så här långt från Storvreta-tiden? Ja, alltså framförallt gulden vi fick första året och nu förra året då. Och det är väl de att ta med sig. Sen är det ju alltså slutspelstiderna är ju fantastiskt roliga och flytta in i den här arenan var ju fantastiskt här i IFU. Så ja, det är många fina minnen, men de jag tar med mig mest är ju alltså gulden. Det är de jag kom hit för och det är de vi har vunnit och de vi ska fortsätta vinna. Så det är därför jag har förlängt och ska gå vidare. Det är ett starkt samarbete med Henrik Stenberg, Piff och Puff, berätta lite. Ja, men vi hittade varandra ganska fort när jag kom hit, kändes det som. Vi hittade en bra kemi och vi kompletterade varandra bra. Vi är lite både envisa och griniga och grisiga på plan, så det taggar väl igång varandra. Plus att Henrik är en fantastisk framspelare och har fått mig till en ny nivå i mitt skytte. Och det är väl det som gjort att jag har blivit en bättre innebandyspelare under de här åren också. Sen har vi, hela femman har ju funkat fantastiskt under alla år och Vigge kompletterar oss bra också där som städar upp efter oss, får man säga. Så han jobbar mycket tysta, men han gör ett fantastiskt jobb där och han får jobba och slita med oss varje dag, varje träning. Så. Men nej, och Piff och Puff kom de på här ute på någon match och det är roligt att det har satt sig. Och, ja, nu är det bara två masker så Piff och Puff som ska in så är det klart. Vilka förväntningar har du på kommande säsongen med Storvreta? Ja, nej, men vi får ju fantastiska förutsättningar för att gå så långt som möjligt och göra så bra som möjligt. Och det är förväntningen att vi ska gå hela vägen till final av de kommande två åren också som jag spelar nu. Så det är det, och vi har som sagt förutsättningar för det. Och det är en fantastisk arena, fantastisk klubb vi spelar för och vi har bra med sjukgymnast och allting, så ja, det ska bli jätteroligt att få köra igång de åren också när det väl blir dags. Men först ska vi köra klart det här året, men nej, det är bra förväntningar. Du tejpar ju inför varje match. Hur är läget med kroppen egentligen? Ja, men det är klart att jag har mina skavanker, det ska jag inte ljuga om och det kanske syns med. Tejpar foten, det gör jag varje match, varje träning. Så det är klart att det gäller att vara här i tid så man inte behöver stresstejpa, för då kan man knappt träna, känns som. Men det har väl blivit en del av proceduren nu av att göra sig redo för träningar och så. Men det är klart att det hade varit väldigt skönt att kunna slippa tejpningen. Men det känns som att det kommer inte gå. Så jag får fortsätta tejpa, men ja, det är tur att vi har en bra deal med tejpsponsorerna så jag kan tejpa fötterna. Så. Ja, det kommer åt mycket tejp, det kan jag säga. Som många vinnarskallar är det ju lite Jekyll and Hyde på utsidan. Utanför plan så är det ju väldigt mjuk och sådär, men på plan är det fullt ös och hård. Mm. Ja, men så är det väl. Alltså, jag tycker man kan, på planen, så ska man, alltså det är en match, man vill ju vinna och man vill göra allt för att vinna. Och samtidigt så väl det där lilla kan jag också tre gånger till att bli bättre spelare på planen. Sen tycker jag efteråt när matchen är slut eller när det är slut med träningen, så då får man släppa det och lämna det på planen. Då. Och då kan man vara, ja, alltså då ska man vara en bra människa, man ska vara snäll och trevlig mot alla. Och i laget på träningar så vill man ju få alla att känna sig, ja, men alltså välkomna och känna sig trygga och glada i den gruppen. Och på matcher så, nej, men då är det också liksom, det är fight och det får vara krig och man kan bli osant på planen, men väl utanför får man släppa det och ja, träffas man i gången eller träffas man någonstans, så klart man kan heja på varandra och nicka, men ja, på planen då får det vara lite grisigt, det tycker jag, det är kul. Kan du berätta lite om dina tatueringar? Ja du, nu har det blivit ganska många under åren. Vänsterarmen har jag lite mer familjeinriktat med namn och mina brorsas händer och lite sånt där. Rosor, fyra rosor för fyra familjemedlemmar. På höger armen har det blivit lite mer inspiration och mål och alltså för att
motivera mig varje dag. Så det är väl den inriktning jag har gått på. Sen får vi se. Jag har lite fler idéer, så det kanske kommer några mer här under de här två åren. Du nämner familjen. Det känns som man alltid ser din familj här i arenan under matcher. Ja, ja, det är fantastiskt. De har alltid stöttat mig. Och även när jag spelade långt som ner i Mullsjö så var de där och stöttade mig också i stort sett varje match. Så det är klart att det har gjort det lättare att spela, och det är alltid kul att ha dem där och känna deras stöd jämt. Så det, ja, det är hur tacksam som helst för det, kan man inte säga nog. Så det, ja, det är kul att de är här, att de hejar på mig och att de kommer och kollar. Har Uppsala blivit hemma? Ja, vi har ju familjen är ju inte här. Familjen är i Köping och tjejens familj i Jönköping. Men det är klart att vi kommer in mer och mer in det. Vi har ju vårt boende nu och snart får vi tillökning och en liten rackare. Så det är klart att det blir också mer som ett hem, just för att man alltid kommer hem till dem och den. Så ja, vi trivs jättebra och det känns mer och mer som att vi hittar hem här. Men det trivs bra på jobbet och jag gör mina grejer, så vi har ju vårat här också. Så det känns bra, och är det så att vi vill åka hem så tar det inte allt för länge att åka hem. Du har ju varit inne på det, du ska ju faktiskt bli pappa. Hur går tankarna där? Det känns liksom lite overkligt fortfarande, även fast snart är dags. Det är klart att det är helt fantastiskt. Vilken grej och hur man ser utvecklingen på Emily och vad som händer i magen. Det går inte att beskriva bara det, och sen när det väl kommer ut och man får se det, det är klart att det kommer bli helt fantastiskt. Så jag ryser bara tänker på det, men det ska bli sjukt, sjukt häftigt. Då kommer innebandyn lite i andra hand. Ja, det blir det. Alltså, det är klart att det blir ett helt nytt liv, antar jag, när man får en liten hemma. Det kanske blir lättare att släppa lite tyngre perioder och komma hem och bli glad av den, om det går tungt på innebandyn eller så. Så det är klart att det blir lättare så. Sen här kommer ju fortfarande fullt fokus på innebandyn med, för att bli så bra jag kan och bli ännu bättre än vad jag är just nu. Men jag tror att det kan vara en bra kombination att få mer glädje där hemma, ännu mer glädje, och sen kunna spela innebandy också. Vi avrundar lite med supportrarna här på IF Arena, bland annat ledda av Red Eagles. Har du någon hälsning till dem nu när det är klart att det ska fortsätta? Nej, men det är klart det är fantastiskt att ha med dem varje match. De står och klappar och härjar hela matcherna, så det är klart att det är hur kul som helst. De var upp på Champions Cup och skrek och hejade. Så det är ett stort tack ska de ha för all tid de lägger ner och för allt kämp och slit de gör och för att få fram oss till att bli så bra som möjligt. Så vi uppskattar det, hela laget kan jag säga det, för att vi uppskattar hur mycket som helst och fortsätter med det ni gör.